Innan vi går in på några detaljer kan man säga att problemlösning med exponentialfunktioner är ganska enkelt. Det handlar om fyra olika varianter. Vi kan titta på det första. Vi söker värdet på funktionen i. I andra fallet ska vi visa hur man kan ta fram den här konstanten c. I tredje fallet söker vi exponenten. Och i fjärde fallet så söker vi a. Exponentialfunktionen. Du kan skriva den på flera olika former. Titta här. Vi kan skriva den som en konstant c gånger e upp till kx eller c gånger a upp till x. Och för det här resonemanget så kommer jag skriva c gånger a upp till kx. Vi behöver göra formelomvandlingar. Lösa ut rätt variabel för att kunna svara på den frågan som finns i problemet. Fyra olika varianter ska jag presentera. De här fyra. Vi tar den första först. Vi vill veta funktionens värde och sätter in ett x-värde eller en tid eller någonting. Vi vill bestämma konstanten c och då tar vi helt enkelt och sätter in x lika med 0 för då blir a upp till 0 1 och vi får c-värdet. Eller vi vill veta värdet på x och då får vi göra lite olika använda logaritmlagarna och det går vi inte igenom nu men det kommer att se ut ungefär som här då. Logaritmen av y genom c delat med logaritmen av a. Fjärde fallet är vi vill veta a och då tar vi typ som använder logaritmlagarna igen och gör ungefär som roten ur fast med ett genom, sätter det ett genom kx istället. Och värdet har vi här beroende på efter hur många år. Och nu är det antalet år 2. Så tar vi reda på vad är värdet efter 2 år. Då sätter vi in istället för x. Sätter vi in 2. Då har vi 160 000 multiplicerat med e upphöjt till minus 0,25 gånger 2. Och sen är det bara att räkna ut det här. Då. Och gör vi det så blir det ungefär 97. 7000 kronor. Och då har vi svarat på den första uppgiften. Vi har ett kapital på 7500 kronor och det växer med 2,5% varje år. Efter hur många år är kapitalets värde 10 000 kronor? Men y är lika med c gånger a upphöjt i x. Där y är det beräknade värdet som man kommer att få. Och c, det kan man se som startvärdet. I det här fallet då 7500. A, det är den förändringsfaktor som ger den procentuella ökningen eller minskningen. I det här fallet är det ju en ökning med 2,5% per år. Och x i det här fallet, det är ju antal år. Logaritmen, 10 logaritmen för 1,025, det kommer ju att bli ett tal sen. Så nu gör jag så för att få x:et ensamt att jag dividerar bägge sidorna med 10 logaritmen för 1,025. Och då kommer jag få...
Så.